Ja, när jag filmar den här så är det ganska dålig upplösning. Så gissa, vad är det jag filmar för något? Det här gula. Eller det ser ut som gult när jag filmar det. Ja, när man får ana en liten ledtråd. Den är precis ovanför mig nu. Vad är det för något? Det är svårt. Nu är det vinden som påverkar vart den åker någonstans. Man får flytta mig svårt då. Den försvinner. En liten gul. Tyvärr ganska dålig upplösning. Okej. Jag får väl säga en ledtråd då. En ledtråd är...